Nu då? Nu ska det i alla fall avgöras. Straff för straff. Joakim Nilsson börjar för Malmö FF. Vem ska slå nu då? Ropa fram hela. Hallén för fan! Hallén! Hallén! Jag är alltid tacksam att slå och veta att sätter jag en så bra avgjort. Va? Det är värre kan jag tro att man ska utjämna istället att ta mer press på sig. Ursäkta uttrycket, men hela matchen och 90 minuter så förlängning och så straffarna, det är ofattbart roligt att vinna så här också. Är du svensk mästare? Ja, det är otroligt. Det är skönt. Grattis. Tack så bra. Får vi bli lagkaptenen hämta från Rosens pokal? Hey! Jan Hellström. Ett stort grattis till IFK Norrköping.